Okej, okay, det är Magnus. Det är så här att det här är 10:e året i rad vi gör det här läget. Det är fantastiskt hur tiden går. Vi tänkte bara liksom så här lite grann berätta hur, vad som har hänt de här 10 åren. Fast inte alla detaljerna. Men, precis. Alltså Järfälla klubb är en av Sveriges äldsta klubbar. Vi ser på, det började med 68 här. Vi fick 3 femgrannare i år, så det är fantastiskt. Alltså klubben är äldre än nästan både dig och mig tillsammans. När jag kom hit till Järfälla så var det så att de som graderade här, de graderade hos Nisch och olika ställen. Och det har alltid varit besvärligt för en sån här klubb, där man tränar inte riktigt de stilarna. Och då var det faktiskt lite grann så att Peter Krause, var det du? Peter Krause. Han var höll i träning så han bad mig att hjälpa till att ta en brilla. Och då tränade vi för det ganska mycket. Sen hade vi inte riktigt så här, vad skulle vi göra? Och då tog vi det här lägret och så frågade vi om han kan inte komma in och så kör vi graderingar. Vilket sen har liksom växt av klubbar så där man inte gör vanligtvis och så vidare. Så de kan komma hit och ha graderingar. Vilket har varit väldigt roligt. Ja, alltså det började väl 93-94 graderingar. Det får man ju tacka för pojkarna här som har varit överlåt om samman på sig de internationella kontakterna. Som har gjort att vi kan vara, ha sådana. Det är inte så många länder har det, men för oss, vi tycker att det är jättebra för oss. Och sen framförallt det är förortsklubb, det ska man ju komma ihåg. Det är ju förorterna, vi är alltid förorterna. Vi gick med riktigt i den här centrum som är. Så vi blir före. Ja, ibland kommer vi förorna. Så det är så kul, när vi kommer, då blir vi verkligen förorna. Det är så jättekul. En idé ska jag säga så här, vi var 71 stycken idag. 2 skrapsår. Det tycker jag är fantastiskt. Och det är folk från alla möjliga klubbar, så det är fantastiskt kul. Det kan jag säga också en sak som jag gjort under årens lopp, det är att jag försökte göra lite nya grejer. Bland annat har vi tagit bilder, Magnus har tagit bilder, det är ju hans jobb. Men han har tagit bilder, som vi har visat bilder här från 2005 och till förra året. Vi har haft så att folk har skrivit artiklar efter de här lägena, med lite reflektioner från lägena. Det har också Magnus har skrivit en rumskrivning. Jag har tagit bilderna. Men Jimmy har skrivit, Anna har skrivit. Det är flera här som har varit med som har skrivit artiklar lite grann om vad de har upplevt. Och det ska vi nog försöka göra den här gången också. Jag har faktiskt bett de här 2 männen att skriva någonting. Vad har de upplevt? Vad har vi se vad det blir?